Varmt välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Som barn ville i alla fall jag och Pavel ha drömmen om att någon gång bli insläppta i en godisbutik och kunna gå loss. Översätter vi den drömmen till vuxen ålder och för två bilentusiaster som mig och Pavel, ja då hamnar man här på Arlanda Test Track, där vi idag ska få provköra alla Porsche-modeller. Och det ska bli såklart otroligt spännande. Så vi säger bara, häng med oss när vi lever ut vår Porsche-dröm. Ja, men nu har jag hoppat här i en 911 992.2 GTS-versionen av den. Ja, det är den här som vi pratade i vår 911-testet, hybridversionen här. Precis. Det blir en upplevelse, en perfekta hybridlösning kanske. Perfekt, exakt. En annorlunda hybridlösning. Okay guys, and then we like to do the same. Pavel sätter Sport Plus direkt. Sport Plus direkt alltså. Ett måste. Ja, vi har redan kört, den är tillräckligt mycket källan. Känns det? Alltså, fokus! Ja, det var två snabba lapp Det var väldigt snabbt. i en GTS här. Ja, det går snabbt när man har kul. Okej, bilbyte. Var sitter vi ens? Jag hör inte ens kolla. Vi sitter i en till GTS-version. Den första var ju en Targa-version. Så nu sitter vi i en vanliga GTS 911 992.2. Så nu, ja, det blir hybrid igen här. Ja. Hybrid. Hybrid, inte en plug-in hybrid. Sportplats. Jag bytte mitt i lappen. Ja, jag såg det. Daniel satte sportplats mitt i lappen. Jag är redo från början. Viktigt här. Nej. Måste hänga på GT3. Ja, exakt. Ändå hänger på här GT3. Hyfsat bra. Jag har din broms här. Daniel, mår du? Den så länge bra. Låt oss säga så här, det är bra att det bara är 3 varv. Jag håller med, jag själv man märker av. Och då fattar elbilarna. Ja, det... Ja, nu är det dags för GT3. Ja. Oj. Oj, det kommer grejer. Ja, Daniel, då har vi satt oss i en GT3 här. Ja. Vasaik Per. Du trycker ner knappen. Och sen neråt. Ja, det är bra att man vet ens hur man ska starta den här. I got the message guys. You're in track mode, last actually. corner, so the tight happy corner to the right. Stay involved by group because of the soil. Den är för snabb för Basel 911.
hålla i sig här uppe eller? Nej. Ja, jag kände av din runda kan jag säga. Och ändå så liksom så här, vad kan man ha tryckt på? 60%, nej 50% av bilens kapacitet kanske? Ja. Sänka temperaturen kanske lite så att det inte blir några pizzor här i bilen. Men de sa faktiskt det i introduktionen att vill ni spy så är det bara paint the car inside. Stanna inte bilen på banan, det var det som var budskapet. GT3 RS. Ja, det här har man drömt. Eller GT3, inte Sorry Pavel, det blev ingen RS här. Det blev ingen RS, det blev en GT3 fast en Passaic pack här. Så... Okay, let's go. Helt annorlunda känsla i bromsarna här. Tom bana, gasen i botten. Ja, så ser ni det här smilet på ansiktet här. Det kan inte bli bättre än så. En GT3. Man går upp till 9000 varv. Chikan här. Ja, då har man checkat av en GT3 På bana. på bana. Det har man inte trott för några år sedan. Och jag kan säga vilket upplevelse. Det är, alltså, det går inte att beskriva den här ljudet som kommer från den här bilen. Det är helt, alltså 911 som vi testade tidigare. Den låter ingenting. Nej. Här skriker bilen. Då kommer de här 9000 varv. Då hörs motor. Ja. Nej, det är en otrolig bil. Ja. Ja, jag kommer hit. Vad säger du? Ja, det blir svårslaget. Jag tror att vi har tyvärr pikat på det här eventet och vi har precis bara börjat. Men ja, vi får se. Det här har vi maskiner som bara piken. Exakt. GT3. Tyvärr inte är resultatet. Det är nästa gång. Då har vi någonting mer att se fram emot. Exakt, man får prova en GT3 RS någon gång. Nej, jag tror GT3 är mer än enough för oss egentligen. Ja, det kan man lätt säga. Illamående deluxe. Då har vi hoppat in i en Cayenne här och nu vi tar den direkt offroad och ser vad är den egentligen kapabel till. Ja, det får vi se alldeles strax. Den här finsuven, klarar den verkligen av offroad? Ja, det får vi se. Ja, nu har vi ställt bilen här i offroad-läget. Rocks blev det. Vi ska köra på lite sten. Höjd på nummer 2 är det, så den högsta möjliga här i Cayenne. Och så vi har en 360V här från kamera. Så lite fusk när man offroadar. Ja. Skulle jag säga. Kan vara bra att ha. Och då har vi provat till Descent Control och det var inga problem för den här bilen. Jag undrar vad brytpunkten är för den här bilen. Vad klarar den av maximalt? För just nu är det fortfarande hyfsat enkelt men ändå inte så att varje bil hade klarat det. Det är värt att nämna också att vi är på standarddäck som man får. Precis. Inga offroad-däck. Nej, inga offroad-däck. Som man annars brukar få på de bilarna vi har kört hittills. Att det är oftast terrängdäck. Oftast men inte alltid. Here's important, don't go too slow. Of course we don't race up, but don't go too slow, because if you get a point where you stop one time, it's really difficult to follow the uphill part. Clear. But overall, I'm pretty sure you managed this in a Let's hope so. No. Hope we're doing in the church.
I thought that was a Swedish saying. No, in Germany we say that, so, Yeah, but okay. not in English. Nu ska vi se hur väl bilen klarar av att klättra. Så en ganska brant backe här. Sten. Så speciellt med lite regn på, då kan det bli rätt blött. Okej, nu börjar vi snacka. Så där någonstans, kan du stanna där. Okej. Nu ser jag, nu lutar det ju bra. Ja. Så nu är det bara att kolla, lyser den grön, är det 2 km i timmen? Ja, det är det. Så nu kan ni bara släppa bromsen. Eller nu ska vi testa Hill Descent Control på riktigt. Jag får jobba lite här. Next I can roll already to my colleague. Inga problem alls. Ja. Ja, det var en ganska ordentlig lutning där. Vi får nästan fråga hur många grader den lutade. Och så kan vi berätta det senare eller lägga på en skylt. Men det var en ordentlig Now lutning. just wait a second. It's off the hill control and go fast. Yes, to the right. This time we do it in the opposite direction. Ingen problem alls. Kan du stanna här? Oh yes, and as soon the little symbol in the screen turns green, you can release the brake. You can't do the rest. Ja, så han release the brake, och så står du här. Ja, exakt. Du kan också releasa bromsen. Det har väl håll, eller? Ja. Det där ska vara missuppfattning när de säger så här. And now you release the brake. Alla bara, boom! Det skulle kunna gå illa. Ja, det går bra. Men nu står den ju så här. Och när du kommer upp typ till 18-1900 varv där, då kommer den släppa. Mm. Så siktar du in det att du ska, om du kollar på skärmen, så ska du typ så där. Om du tittar på tv-skärmen. Ja, just det där. Okej. Ja, då gassar jag på. Ja, det kommer upp till 18. Kolla på varvräknaren där. Ja, Pavel, hur var det att stanna mitt i backen och sen så... Det var bra. Jag håller på bromsen där. De sa ju på radio här, släpp bromsen. Jag bara, nej, kanske inte riktigt. Faktiskt när vi skulle rulla sen vidare så släppte jag på bromsen och då hållde bilen sig på plats. För den är så här hill control. Alltså man sa, vad är det? Strax under 2000 varv, då släpper den. Ja. Och då kunde man bara enkelt glida upp. Ja, men jag måste ändå säga att jag är positivt överraskad hur ändå kapabel Cayennen är. Ja. Har vi haft tuffare banor som vi har kört offroad-bilar på? Ja. Men den här är ändå liksom delvis ganska tuff ändå. Mm. Så helt klart exakt. Ganska imponerad. Ja, sen är frågan hur många som kommer ta sin nästan kanske i vissa fall 2 miljoners bil och offroada med. Men det är vi kör den ofta. Ja, det var också. Vissa gör det också kanske. Ja. Här vill vi att ni ska uppleva Cayennen på ett sätt som många kanske inte gör. Vid en liten världsomfattande undersökning så kollar man ungefär hur många som använder Cayennen lite utanför vägarna och använder den lite grann i terräng om man säger. Det behöver inte vara sån här extrem terräng. Hur många procent tror ni att det var? Så att det ligger ungefär mellan 1 och 2% utav alla de. Och den här är ju byggd för att klara terrängen väldigt, väldigt bra. Jag brukar highlighta att det är en terrängbil som du kan även använda in i stan. Det är inte en stadsbil som du kan använda i terrängen. För det är lagt väldigt mycket energi för att få den här bilen för att klara av terrängen. Man kan inte köra i terräng med den här. Varför kan man inte det? Nej, därför den är så fin. Det är oftast det som är. Ska vi köra den här fina bilen här? Men det är det här den är gjord för. Ja, då är vi redan halvvägs igenom det här eventet. Vi har kört 911 på bana, bland annat en GT3, och vi har kört offroad med Cayenne. Ganska imponerande kapabiliteter på den. Och nu har vi 2 stycken saker kvar på agendan. Och det är slalom och det är köra lite elbilar bland annat på banan också. Så det ser vi verkligen fram emot att jämföra de två.
Och nu har också regnet kommit så det är en extra sak att tänka på. Så vi får se hur bilarna beter sig nu när det ösregnar på riktigt. Verkligen superkul och tiden bara flyger förbi. Och nu har vi hoppat in i en Taycan, men inte vilken Taycan som helst. Daniel, berätta i vilken version av Taycan sitter du i? Ja, men vi sitter väl i värstingvarianten Taycan GT. Med Turbo Vasai. GT. Turbo GT. Turbo GT kanske jag ska lägga. Med Vasai Pack också. Lite drygt 1000 hästar. Let's go, we can accelerate. Chicane, left, and then here we can go straight. And we can accelerate. Så enkelt var det. De här accelerationerna är helt sjuka i den här bilen. Alltså den här dagen är underbar måste jag säga. Alltså att hoppa mellan de här olika bilarna. Vi började 911, en GTS-version och en GT3-version. Sen körde vi lite Cayenne. Och nu ska vi köra. Nu ska vi köra Taycan här. Ja. Pavel tyckte att elbilar var tråkiga. Jag tror ändå att han har det ganska kul där i GT:n.